När det är dags för utflykt så gör jag gärna matiga muffins. Som i själva verket inte alls är muffins. Det är snarare en äggsmet som jag fyller med olika godsaker. Som skinka, ost, soltorkade tomater, spenat. Ja, beroende på vad jag har hemma. Och sedan så gräddar jag alltihop i små muffinsformar i ugnen. Därav namnet. Det är väldigt gott och praktiskt att ha med sig i matsäcken också. Till 6 muffins behöver vi 4 ägg. 2 matskedar mascarpone eller färskost eller kvarg. 3-4 skivor strimlad skinka. Cirka 1 deciliter riven ost. Lite hackad persilja eller någon annan nört, till exempel torkad oregano, timjan eller basilika. Lite smält smör eller olja att pensla muffinsformarna med. Salt och peppar. Sätt ugnen på 180 grader. Vispa ihop äggen med mascarponen och örterna. Salta och peppra. Pensla 6 stycken muffinsformar med lite smör eller olja. Fördela äggsmeten jämnt i muffinsformarna. Fördela skinka och ost i formarna. Sätt in muffinsen i ugnen och grädda i cirka 25 minuter.